vi bada? Ja, jag kommer. Har du kollat temperaturen, Madde? Ja, typ 20 grader skulle det vara. Ja, bra. Klubba, har du sett min handduk? Ja, det tror jag. Okay. Skynda nu. Så var det Eva? Karo, kom igen nu! Ja, bra. We're going swimming. You want to join? It's at least 20 degrees. Come on. Kom. Kom igen, det är så bra. Fort den är. Är det slut att spela nu? Kom igen. Come on. Äsch. Skynda, skynda, skynda. Kan inte bada i den här? Nej. Vi ska come on! Come on! Next time, don't forget to swimwear. Det är något som händer då. Jag kollar solen. Magiskt. Det är bra. Du är jättesjälv.